Vem har vi framför oss? Jag heter Lisa Ajax och jag är 15 år gammal. Du är ingen talang eftersom du är proffsig. Så sjukt jävla proffsig. Och det är så här. Du är en av de artisterna som har en chans att kunna lyckas internationellt. Så är det. Så när du är ute på din världsturné, skicka henne ett vykort. Redan sen första gången jag hörde din röst så visste jag att du skulle vinna Idol 2014. Du har någonting som inte många artister har. Du är så ung och din röst är bara helt, helt fantastisk. I'm so sorry now for the pain I caused you. Won't you please forgive without your love? Du var grymt duktig. Och nyanserna, dynamiken, det satt som en smäck. Och alltså, om du sjunger så här bra när du är 16 år, du kan inte ha varit med om någonting än. Hur i helvete bra kommer du inte sjunga när du är 25? Du gör saker som i perfektion med den bästa ryska gymnasten. Det är helt otroligt. Om du inte vinner så vet jag inte. Då är det något allvarligt fel på det svenska folket. För du, Lisa, du är bara bäst.